Det är konstigt. Det är som jag hade sett dig förut. Som jag hade känt dig alltid. Kanske historien går runt i cirklar. Och ingenting sker som inte redan har skett. Eller ska ske. Georgie, säg inte att du också tillhör de enformiga sekt. Förklaringen är mycket enkel. Jag kände redan när jag var liten flicka, på 10 år. Du gick till ett bibliotek varje dag. Och jag brukar se efter dig från mitt fönster. Tiden är ett svårt och ångestfyllt problem. Ja. Men du har inte förändrats. Tycker du inte det? Samma koncentrerade, irriterande, nästan löjliga figur. Nej. Jag behöver en man som behöver mig. En man som helt enkelt inte glömmer bort att jag är kvinna. Ett hondjur. När jag är vuxen. Josef Conrad, har du läst den? Allt för lång. En kärlekshistoria, den ska vara oförutsedd. Likt en blomma. Eller en doft. Då finns det bara en sak att göra. Att upphäva ett. Med ett fåraktigt leende. Kärleken. Den blomman är lite farlig. Vad är kärlek? Förklara vad kärlek är, Georgie. Jag förstår rätt. Förstått. Men kärlek kan inte förstås. Man ska ge sig hem. Passion. Desperation. Och man ska dö i mannens famntag. Har du aldrig känt det så? Nej. Nej. Aldrig.